Idag är vi rösten för alla ungdomar som spelar innebandy. Vi tycker att det är okej att vara tuff på planen, men att vara tuff och snacka skit är inte samma sak. Tänk på att alla ni vuxna som spelar idag och varje dag är förebilder för oss och många andra. Vi hoppas ni tänker på alla oss som vill vara som er. Vi som gör allt ni gör och hör allt ni säger. Vi ser upp till er. Kom ihåg det innan ni skriker något elakt. Kom ihåg det innan ni gör någonting fult. Och det gör ingenting om man spelar olika lag. Man kan fortfarande vara schysst. Kom ihåg att det är vi som stoppar skitsnacket.